când ai de mojet. Da. Da. Какой ты лакукарача? Это я лакукарача. О! Ты бурек! Сюрприз! Surprise, bitch! Let's roll! I saved the ball for stop up, I saved the ball for stop up, Jag måste göra det som en jävla. Fan, sitta till något. Åh! Isse sida vi är bara en gång till här. Isse är det som bara. Ja, nej, tappar jag. Vad var det? Nej, tjock. Nej, tappar jag. Det är som är medium och light. Det är light. How am I supposed to be light? Jag har missat mig vad det är. Ja, niemand pojma. Jag måste tända en riktig. I can't see them anymore. No matter. Oh shit. Jsem přestal. Oh, nevím. Pás je pěnější. Kouří. On go with a trap. Oh, bitch. Oh shit. Everyone get out. Thank you.